och för att vi vill visa att vi inte accepterar det. Vi har samlats här för att vi vill skicka en signal till Svenska fotbollsförbundet och disciplinnämnden att vi kommer att göra allt som står i vår makt för att ändra det här beslutet. Beslutet om orimligt höga böter och spel inför tomma läktare. Vi vill genom att stå här visa att vi är många som står tillsammans bakom det här och att vi är starka. Under Gais-matchen var det inte bara förbund och medier som blev bestörta. Vi som brinner för att stötta Hammarby sektioner och att göra Hammarbys matcher och tillställningar till något positivt blev också upprörda, förbannade, besvikna, allt. Som vi Bayern-fans uttryckte dagen efter händelserna så anser vi att det kändes ovärdigt. Vi var också tydliga med att vi kommer aldrig att ställa oss bakom våld på våra läktare. Vi förstod att klubben skulle straffas, att det skulle bli ett hårt straff. Förbundet har till och med valt att beskriva händelserna som terrorism, vilket i sig skapar mer än undran kring vilken verklighetsuppfattning förbundet jobbar under. Trots det katastrofläge som uppmålades från förbund och media har disciplinnämndens dom som offentliggjordes i torsdags knappt landat hos oss. Två hemmamatcher utan publik. Två. Plus massa böter som ni vet om. En kvarts miljon. Helt klart är att den kollektiva bestraffningen har tagits till sin yttersta spets. Och vad ska vi göra av besvikelsen över att hemmasäsongen helt utan förvarning plötsligt dog? Vad ska vi göra av ilskan mot maktfullkomligheten och inkonsekvensen? Hur ska jag förklara för mitt barn varför hon straffas fast hon inte har gjort något fel? Därför är vi här idag. För att förhoppningsvis slippa de frågorna. När vi blir behandlade så här och straffade för någonting som vi inte gjort. När disciplinnämnden återigen använder Hammarby för att tänja rekorden i hur hårt en klubb kan straffas. När tombolan snurrar, då måste vi på alla sätt och vis visa att vi är Bayern och vi accepterar inte att bli behandlade så här. Vi kommer alltid reagera och agera mot vansinniga och populistiska beslut författade av en disciplinnämnd som ser vår levande kultur som största hotet på deras himmel. Man tycker att de som har makt över svensk fotboll borde förstå att supporterskapet för många, det är ingen jävla hobby med godtyckliga känslor och sporadiskt engagemang, utan det här, det är våra liv. Man tycker att de som har makten borde förstå att det är vi som får fotbollen att leva. Att det är vi som brinner för att bygga, skapa, utveckla, förvalta en positiv supporterkultur. Att vi gör allt för vår klubb. Och det är vi som gör att nämnden ens har ett jobb att gå till. Utan oss finns ingen fotboll i Sverige. Väljer förbundet att slå mot de som slitit ut sina knän på ett hårt golv efter timmar, dagar och månader av flaggmålning. Mot de som varje år i december när spelschemat kommer lämnar in en ledighetsansökan till sina arbetsgivare. De som lägger en förmögenhet på matcher runt om i Sverige. De väljer att slå mot barnen som ser fram mot match och som har Bayern som fast tillvaro. Som fast punkt i tillvaro. De slår mot ett stort antal generationer, Hammarby-generationer, som delar en och samma passion, Hammarby. De slår mot ideella krafter inom Hammarby, publikvärdar, souvenirförsäljare, supportrarnas matchprogram och andra sektioner som vill locka publik till sina matcher. De slår mot Hammarbys sponsorer. De slår mot Hammarby som klubb. Och sist men inte minst så slår de mot Hammarbys A-lag som inte får sitt fantastiska läktarstöd.
Beslutet som disciplinnämnden har tagit är inget annat än extremt kontraproduktivt. Och jag har en fråga. Hur ska det här beslutet påverka någonting i någon form i en positiv riktning? Slaget disciplinnämnden utdelar är ett slag i luften mot våldet. Men det är en rak käftsmäll i ansiktet på alla oss som älskar Bayern. Vi Bayern-fans tar kraftigt avstånd från kollektiv bestraffning som enbart drabbar den positiva supporterkulturen och förutsättningarna för den. Vi kräver att disciplinnämnden och SvFF omprövar beslutet om spel inför tomma läktare. Sist men inte minst, varje gång orättvisa beslut försvårar vårt supporterskap så kommer vi att svara: försök inte stoppa vårt stöd.